Bro, mal wirklich, ey. Ska jag komma eller vad, vet ni? Ingen aning, alltså jag är inte den blekaste om någonting här faktiskt. Chris? Va? Ja, ah, där är han ju! Vad är det här alltså? Vet du vad klockan är? Någon typ av biljett. SJ. Vad står det? Paris! Va? Paris! Vänta, va? I Paris! Vi var där på SJ! Paris. Man tar sig. Jag vet inte. Men nu har kommit till Paris. Paris. Ja. Flygplan. Flygplan. Vi ska till Paris. Han förklarat hur. Han har bara gett mig biljetter. Men det kanske tar biljetter som vi kanske måste fråga någon så här info. Tågbiljetter? Ska vi åka tåg? Eller vad är det för biljetter ni har? Kan man åka tåg till Paris? Hej, ursäkta. Hej, ursäkta. Hur tar man sig till Paris? Till Paris? Ja. Frankrike. Vi har ingen flygbiljetter. Jag tror ni har tågbiljetter? Ja. Jag menar. Ni har tågbiljetter? Jag tror det. Det finns ju tåg till Köpenhamn också. Vår tåg går om typ en kvart. Var då? Från Södra station? Ja. Då är det nästan panik i stället. Ja, men då springer vi. Tack, I så fall ner för rulltrapporna, sen till vänster. Nu är vi i alla fall på Stockholm södra och vi har hittat ett tåg här borta som vi tror går till Köpenhamn, eller? Som ett första steg. Ja, typ. Så tydligen kan man ta tåg till Paris. Vagn 3. Plats 40. Ja, en plats. Oj, det här är vagn 6. Oh. Alltså jag är så himla nervös, jag vet inte hur det här kommer gå. Och dessutom att göra det här gravid, alltså jag vet inte vad jag ger mig in på, seriöst. Men jag tror att det kommer bli jättebra, annars skulle jag inte gjort det. Jag känner mig nervös. Det är spännande. Jag har aldrig tågat genom Europa förut. Så vi får se hur det går. Blunda för mig. Stäng dina. Gud, vad rädd jag blev. Sluta. Oh my god. Stäng dina ögon. Blunda för mig. Välkomna till Köpenhamn. Nu är vi framme på vår första destination, Köpenhamn i Danmark. Skönt att vara här, skönt tågresa. Men det är faktiskt någonting vi har glömt bort att göra, och det är att introducera oss själva. Tip top som du ser. En först, sen två, sen tre. Jag heter Pim, jag är 24 år gammal och YouTuber. Nej, vänta, vi tar om det där. Vadå YouTuber? Jag är någonting mellan projektledare, influencer och YouTuber, men jag är också dansare. Just nu är jag gravid i vecka 26. Men det hindrar inte mig från att resa till Paris. Jag är ganska nervös och jag hoppas att det kommer gå bra. Tjena, mitt namn är Josef, 22 år gammal, pluggar på KTH i Stockholm. Jag är med i VVS Sweden Youth och det vi vill göra är att engagera fler unga i klimat- och miljöfrågorna. Jag är en otaku dono och jag ser fram emot att se fransk manga i Frankrike. Hej, jag heter Olle. Jag älskar att resa och jag tycker det ska bli jävligt kul att testa att åka tåg genom Europa och resa miljövänligt. Typ så. Är det bra eller? Det är typ det därför jag gör det här. Josef, är du hungrig? Extremt! Är du hungrig? Ja. Han eller hen hungrig? Finns det något bra matställe här i närheten, eller? Ja. Något bra matställe? Något bra käk i närheten? Käk i närheten. Restaurang. Restaurant? Ja. There are plenty just right here and then you can go further into that little... I mean, also if you just turn left on the alley, yeah, there will be lots of places. Yeah, if you go left right there. Uh-huh. Okay. Cool. Hi. Right. Thank you very much. Ska du fixa ett ställe eller Pim äta? Ja. Pim, jag vet inte. Jag vill äta någonting så här.
Jag vet inte, färskt, någon så här, jag vet inte. Så nu när jag blivit gravid så typ så här, så undviker jag helst kött, alltså köttiga rätter. Det är så här, alltså det smakar extra mycket och jag äter inte ens så mycket kött annars. Thai eller italiensk eller arabiskt. Det är som i Sverige. Det är som i Sverige. Och nu här tacos. Så jag menar, så Pim, vad vill du käka? Thai-mat. Thai-mat, jag vill också checka thai-mat. Finns det thai-mat här? Där, thai-restaurant. Thai-restaurant. Finns 540 till på vägen tillbaka. Ah, du är gäst! Ja, jag är ah. Är du här ofta? Ja, ja. Vävä. Är du här på restaurangen ofta? Ja, vävä. Varje dag? Varje dag. Åh, vad fint. Förresten, kan man få räkchips? Men kan du få... Räkchips? Vi kommer göra av med alla pengar innan vi är i Paris. Ja, det var fotograf. Ska du inte anställa honom då? Han är bra på att filma här kanske. Skål, skål. Skål för Danmark. Skål för Sverige. Skål för Borg. Skål för hela världen. Vi måste skynda oss, vi ska ta bussen och sen så ska vi till Rödby och därifrån ska vi ta tågfärja. Sitting by my window watching the moonlight in my home. Suddenly my mind was bringing out. Vet du hur ofta en gravid måste äta? 5 måltider, eller 5 gånger om dagen. Små. Jag äter inte lika ofta som er och sen så här. Alltså, jag måste äta små portioner 5 gånger om dagen. Måste du äta babymat också? Ja, precis. För barnets skull där inne. Och väldigt gott. Om jag sprutade ut min bröstmjölk i en kopp och vi gjorde en tävling och förloraren fick dricka det, skulle ni druckit det? Ja. Inga kommentarer. Inga kommentarer. Den är alls till den, det är som ett barn har skrivit. Det är Josefs hans till alltså. Det ser som en bebis som har skrivit. Äntligen kommer vi fram till Hamburg. Shit. Hamburg, Tyskland, vi är här. Först ska vi hitta något käk. Nej, vi hittar någonstans att bo först. Okej, vi hittar någonstans att bo. Dumpa de här grejerna. Okej, dumpa grejerna och sen ska vi köra middag på kvällen. Och vi kör någon billig, typ så här hostel. Ja, gör vi. Hostel? Bäst. Ja, hostel. Vandra hem. Du bist aus Hamburg. Ja. Wie heißt du? Mark. Mark, ich heiße Ulle. Ja. Und ich bin aus Schweden. Das. Suchen für Hotel in Hamburg. Dankeschön, auf Wiedersehen. Det är fan bra på tyska alltså. Jag hade fan en konversation på tyska och jag fick hjälp. Mein Name är Ulle. Ich bin aus Schweden. Det är Josef, Pim. We wants to what? No. Hotel. Do you know where we can sleep tonight? Like a hotel? Do you know where it is? Go there! You go there! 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 Right there! Har du hittat det eller? Alltså de pekade här någonstans. Där är det ju! Inte den där! Generator. Jo, det är den som de pekar på. Ja, då går vi in dit. Klockan är 9 så det är dags att äta snart. Vi får se om de har rum först och främst. Fyra personer. Ja. En natt. Slafen. Det är så gott, du har så gott ska säga. Ja. Ja, ja, ja. Very well, very well. For the for people? Ja. Okay, let me check. Josef håller på att betala nu och löser allt det där. Det var kanske tack vare min tyska som jag charmerade honom lite grann. Briljerade lite med min tyska kan man säga. Och förhandlade ner priset till ett ganska lågt pris skulle jag säga. Did we get a cheaper price because of his German or... Yeah, it was... Right? No. Oh my god. Jag blir så nervös. Vad mysigt! Oh my god! Nice! Nice! Oh, nice. Vänta, jag måste vlogga det här. Bra
jobbat allihopa. Visa utsikten. Ja. Goals-utsikt. Goals-utsikt. Ja, över, här ser man den vackra... Och tyska här... flaggan och ja. Den Hamburgs flagga. Ja, och lite torg. Alltså, vi är så jävla trötta nu. Märker ni hur mycket vi flummar, eller? Ja, okej, okay, kör. Okay. Nej, kör det. Okay. Vad fan gör du? Vi är framme i Hamburg. Och vi är jättetrötta, eller? Vi är helt ja, vi är så himla trötta. Vi ska duscha och så här lite, yes. Käka mat. Vi träffar en snubbe nere i receptionen vi ska snacka med. Eller käka med, tror jag. Ja, försöka träffa lite random människor ute. Bara reloada lite, ta det lugnt. Ta en dusch. Ja, för imorgon så drar vi vidare härifrån. Vi ska mot Paris igen. Vi vet inte riktigt vart vi kommer hamna. Vi vet bara att vi ska mot Paris, mot Frankrike. Så... prenumerera och följ oss för att få se nästa avsnitt. Följ också dessa på Instagram. Och ja, det var allt. Följ WWF på Instagram. Ja, WWF. WWF sitter djup och WWF Sverige. Grymt. Så ses vi sen. Vi ses i nästa video. Hej då!